Så finns det ett ansikte att lägga på ordet morgontrött, då är det fan med det här. Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till mig. Jag är så trött, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Alltså jag har ändå sovit jättemycket i natt, men det kanske är det som är problemet, att jag sov ut för länge. Idag tänkte jag göra en 20 saker hemma hos mig. Jag vet inte om jag kommer fixa 20 saker, för att det är liksom... Ja, jag har inte mycket konstiga saker här, för jag har inte bott här så länge. Nej, jag har inte bott här så länge. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle göra 20 eller så många som jag liksom kan saker hemma hos mig. För jag lovade en sån video till er när jag gjorde 20 saker hos mig. Jag gjorde en hos mamma, en hos pappa. Tänk att jag ska göra en nu också. Första vi kan ta med, det är mitt morgontrötta jävla ansikte. Nummer 2, botemedel åt den här morgontröttheten. Kaffe! Har ni någonsin sett gamla champinjoner? De ser jätteroliga ut. Alltså grejen är att de här har legat här ett tag. Alltså, när jag använder champinjoner så använder jag typ hälften, lite mer än hälften kanske. Och sen så lämnar jag lite kvar. Och det tänker jag, men det är för lite att ha i maträtt. För att det kommer bara så här, man kommer bara bli ännu mer sugen på champinjoner om man äter det. Kolla på de här. Det ser ut som en jävla boll. Och sen så skälken på dem har liksom blivit jätteliten. De är jättefula. Ja. Det var väl sak nummer 3 då. Kan vi kasta den i papperskorgen? Den här blomman. Alltså det är verkligen ingen blomma. Det är en plastblomma. Men alltså jag har trott att det var en blomma fram tills, jag vet inte, kanske en vecka sedan. Då jag faktiskt tog tag i den och bara... Det här är ju för fan plast. Alltså det är liksom, det är plast. Det är en plastblomma. Jag har vattnat den här blomman. Jag har verkligen trott att det var en riktig blomma, men det var det inte. Den här lilla manifacken som jag fortfarande inte har byggt ihop. Jag vet inte vad det är med mig, jag måste bygga ihop den här. Det här är min Alex 9 drawer liksom grej. Så här ser den ut. Det är den här lådgrejen som jag ska bygga ihop. Den är liksom en IKEA-möbel. Men den bara står här. Och samla dem. Den här jättefina pärltavlan. Alltså om man kollar på nära håll. Okej, det kanske man visst gjorde. Jag tror att man inte såg så bra på nära håll. Man bara, vad är det här? Åh, jag ser. Nej, men som ni ser så är det en bild på mig och Sara. Jag kommer verkligen inte ihåg, står det ingenstans vem det är som har gjort den. För jag kommer ihåg att det var en på Twitter som skrev till mig och Sara. Bara skrev, vem kan skicka den till så här postbox? Och så såg Sara det först och bara, du kan skicka den till mig. Men så hade Sara ingen plats för den här hemma hos sig. Så hon bara, vill du ha den? Jag bara, ja. Så den här. Jag vet verkligen inte vem det är som har gjort den. Jag har den också. Alltså den är så söt, så jag vet inte hur jag ska ta vägen. Det är Nalle. Den här fick jag på Tubecon. Det är Nalle och en liten mössa på det som står I woke up like this. Jag tror att det är liksom en mössa som är såld separat. Det här är Teddy Pals och den här från Orléans. Så förmodligen så är de liksom sålda separat. Och det här är väl någon liten bebismössa. Så ni hur söt den här är. Det här har jag. Det här är det onödigaste jag någonsin köpt i mitt liv, tror jag. Det här är flytande latex. 1 liter. Förstår ni hur mycket det är? Det är 1 liter latex. Jag bara, ja men absolut. Alltså så här, förra året gjorde Halloween-video så bara, jag liksom tog slut på latexen jättemycket. Men det var för att jag köpte så här små, liksom jättesmå flaskor. Det var typ 10 milliliter. Det här är 1000 milliliter. Jag vet liksom inte vad jag ska ta mig till. Vad ska jag göra med så här mycket latex? Jag använder aldrig latex. När vi väl är vid den här hyllan så kan jag visa den här också. Det här är en sån här... jag ska visa. När man skruvar upp den här så... på något sätt så aktiveras den här lilla grejen att... när den rörs, när den trycks ner så ska den liksom gå så här fram och tillbaka. Och den är en sån grej som man ska ha på så här handflatan. Men när man hälsar på någon så ska den här... Det blir nästan... Åh, jävlar. Det blir nästan som en elstöt. Fast den här bara går jättesnabbt så här. Så det känns som en elstöt fast det är ingen elstöt utan det bara kittlas lite grann. Och nu när man är beredd på det så alltså, det är då inte obehagligt. Men när man inte är beredd på det så bara oh! Jo, jag har de här också. Det här är en så kallad bald cap som jag tänkte använda i någon av mina Halloween-videos. Men det gick inte så jävla bra för att mitt huvud var för stort. Alltså den gick typ ner hit. Och hur mycket jag än drog det neråt och försökte liksom limma på det med latex och typ lim och allt vad det fanns, så gick det inte för mitt huvud var så jävla stort.
Alltså jag menar, ni ser, den ska egentligen gå ner så här över örat. Sen ska man klippa den så att den inte är för att. Men min gick liksom till polisongen här. Den ska gå ner hit. Ja. Här i min garderob så har jag bland annat det här. Det är ett par Fendi-glasögon som jag köpte när jag var i Italien. Okej, okay, don't get me wrong här. Alltså, de är jävligt snygga. Så här ser de ut. Men det kan vara det onödigaste, alltså, onödigaste jag någonsin köpt i hela mitt liv. Och återigen, de är skitsnygga. Jag hade liksom kunnat köpa dem om de inte var så fucking dyra. Jag köpte dem här för 4500 kronor. Alltså, ja, snygga glasögon, men alltså, det, varför ens? En tidigare som jag har hemma, det är den här kepsen. Det är min lilla flawless keps som jag fick på Tubcon också. Den här är från Nelly. Den är, jag älskar den här kepsen, så jag älskar den verkligen. Men det är jättemånga som har frågat varifrån den är och jag vet inte. Nelly, om du ser det här, vartifrån du köpt kepsen? Men jag tänkte på en grej när jag fick den här kepsen och det var så många som undrade vartifrån den var. Tänk om jag började sälja såna här kepsar. Alltså det är liksom en helt vanlig keps som jag har skrivit flawless på. Det blir som en liten merchandise shop, ni vet. Vissa har såna här shops där man kan köpa någonting som alltså någonting som är kopplat till en person. Så har man en sån här merch shop. Jag vet att Kami ska sälja såna här tröjor. Men jag tänker att om jag säljer kanske såna här kepsar, någon tröja. Och jag vet inte, jag tror inte att jag vill ha så här med mitt ansikte på. Men typ så här kanske en flawless tröja eller något. Skulle ni vara liksom intresserade av det? Hade det varit kul? Jag har Tetsi Petsis bok! Och så här är det. Den här videon kommer bli typ lång, känner jag nu. För jag pratar så mycket om olika saker. Men jag är inte en sån människa som läser. Så jag tänkte när jag fick hem den här att jag kommer att lyssna på liksom ljudboken, men jag kommer förmodligen inte att läsa den för att jag är ingen läsmänniska. Men en kväll när jag mådde jävligt dåligt, så öppnade jag den här och liksom började läsa ur den. Och den är, det var jättekul att läsa. Alltså fastän, för att jag på något sätt så relaterade jag till så himla mycket, fastän det inte var, alltså fast mycket av det här är ingenting som jag upplevt någonting utav. Men om berättar typ om sin ångest, så hade jag mycket att relatera till från min period där jag hade liksom fruktansvärd ångest. Good job, Tetsi! Jag har ett par glasögon här som man ser jävligt arg ut i. Jag kom på att there's something I need to do. Det här har jag också. Jag har vegetarian kosttillskott och jag har D-vitamin. Ska man ta lite piller då? Här har jag två stycken speglar som jag inte vet om ni har sett än. Men de här satte jag upp för typ en vecka sen kanske. Och det är liksom guldspeglar, fast det är trä som är guldsprayat, jag vet inte. Så ser de ut. Nu räcker det. Det var allt jag hade bjudit på idag. Vi syns igen imorgon. Imorgon, vänta, vad är det för dag idag? Det är tisdag, imorgon är det onsdag. Imorgon är sista dagen jag ska vlogga. Eller lägga ut, nej vänta, imorgon är sista dagen jag ska vlogga och torsdag är sista dagen jag ska lägga ut en video på den här videomånaden. Men jag tänker faktiskt att jag kör på så mycket jag bara orkar egentligen. Kommer det inte en video idag så kommer ingen, och då behöver man inte fråga sig varför kommer ingen video idag? För att då, jag tror inte att jag kommer köra på något speciellt videoschema, utan jag kommer bara lägga ut videos så ofta jag bara kan, varannan dag. Nice! Vi syns igen imorgon. Puss och kram, stay flawless, I love you, bye. Mwah, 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 mwah.